42. The Proclamation of Celebrating to Parents Cosmic Victory. Men det är bara en del av talet som jag kommer tala, och det är här talet om att få hjälp från andliga världen. Och speciellt när jag var ny och gick med i kyrkan, då var det någonting, det måste jag ju få, hjälp från andliga världen. Därför så inspirerade det här talet mig då. För frågan är att vi behöver ju andlig hjälp. Och hur ska vi få det? Ja, principerna, de talar ju om returning, resurrection. Men i det här talet så säger far att det händer inte bara sådär som hatt. Utan vi måste lägga en grundval för det, så att liksom de kan återvända till jorden. Det är ingenting som händer automatiskt. Och hur gör vi då det? Ja, vi måste liksom förbereda vår omgivning. Och då måste vi ändra lite på våra koncept, hur vi tänker. Och far säger då att allt som finns här på jorden är heligt. För att, som principerna säger, det är ju Gud som har skapat alla saker. Så allt vi ser och allt vi rör är egentligen heligt. Det tillhör liksom en högre dimension. Och om vi har den här tankeinställningen, då vill också andliga världen komma till oss och röra vid allting genom oss. Annars så har de ju liksom tappat kontakten med den fysiska världen. Och på samma sätt när vi rör en sak så här, så det är ju inte bara vi som rör en helig sak, utan den här heliga saken, den blir också vidrörd av en helig person, jag. Och det blir som ett utbyte av kraft. Så att vi är liksom heliga också. Och allt vi rör blir heligt. Och det är inte bara... Liksom alla människor är heliga. Så när vi träffar en människa, om man kan ändra sitt tankemönster att ja, Tim här är helig. Och om jag hälsar honom i handen, ja då sker något alldeles märkbart. Ja, jag är helig, han är helig, det här bordet är heligt. Ja. Och det här måste man säga, det är ett lite annorlunda tankemönster. Det är inte så man tänker i vardagen, utan man måste anstränga sig lite. Så att jag hade faktiskt sådana här träningsperioder i början då, att jag försökte tänka så här, men jag tyckte nog att det var rätt så svårt liksom, att hålla fast vid det här. Ja. Men tanken är att vi ska, genom att kanske successivt tänka på det här viset, så skapar vi en levande omgivning, en levande miljö, och att andliga världen attraheras. Och det är ju inte bara vilken andlig värld som helst, utan det ska vara den goda andliga världen som attraheras. Inte liksom den dåliga. Utan vi ska omges av den goda andliga världen och lättare kunna höra Guds röst inom oss. Och det som är intressant, det som står också, att om man kan leva så här, att ha mer och mer givande och tagande med alltings helighet, förbinda sig med den andliga världen, då är det också att det onda repelleras av det goda. Det onda liksom skjuts bort, för vi skapar en god omgivning. Och då, det här talet letade jag upp för att jag hade ju en upplevelse i veckan, i fredags, som på något vis korrelerar till det här. Men det tog ett tag innan jag kom på hur. Men i alla fall, i fredags 27 juli, det var ju blodröd måne. Ja, ett himmelskt fenomen. Var det någon som såg den, eller? Vi försökte i alla fall. Ja, vi försökte. Ja. Vi försökte också. Det var ju efter solnedgången, så det var ett speciellt himlafenomen då. Det var månförmörkelse och månen skulle bli alldeles röd. Så att vi, Lukas, Katsuki och jag, vi gick ut där i Kista efter solnedgången, men vi såg ju ingenting. Nej. Och sen Katsuki,
han fick plötsligen ingivelsen. För jag sa att vi måste vänta tills det blir mörkt. Då är det lättare att se. Men då fick ju Katsuki ingivelsen. Nej, men vi åker in till stan då för att kunna ha en bättre syn. För att om man åker till Gamla stan vid Skeppsbron, då har man en väldigt bra utsiktsplats där över himlen mot sydost. Och det är där månen skulle vara då. Jag ska ta först nej, för jag är lite skeptisk. Liksom fredag kväll åka tunnelbana. Det är inte någonting som jag är så bekväm med, för att det har hänt lite jobbiga grejer. Så att jag brukar ju inte gå ut på kvällarna så där sent. Ja. Men jag tänkte, men jag följde med honom. Katsuki ville så gärna. Och så kom vi dit och till Skeppsbron och så var det molnigt. Man kunde ju inte se någonting. Alldeles molnigt. Ja. Men staden, jag måste säga först att staden var ju oerhört vacker. Så att det är helt värt att åka in till Stockholm en sommarkväll eller sommarnatt som det blev. Det är väldigt vackert. Så vi gick omkring där bland alla turister. Men sen skulle vi då hem. Hon var väl 12 ungefär. Och vi hade precis satt oss på tunnelbanan och då ser jag en man stå en bit bort och kisa så här och titta på mig. Och han liksom tittar på mig och han tittar runt omkring och så såg jag han valde liksom ut mig. Det var ju fullt på tunnelbanan, men av alla människor där så fokuserade han på mig då. Han valde ut mig. Och han såg rätt så bra ut. Han var sommarklädd men ändå rätt så välklädd om man säger. Och så sätter han sig framför mig och Katsuki bredvid då. Och börjar genast liksom ta med hand så där och hälsa och liksom kisa så här med ögonen. Och man såg ju, jag tänkte han är alkoholpåverkad. Ja. Men tyvärr var det att han luktade inte så jag misstänker att han var drogpåverkad. Ja. Men han var inte aggressiv. Men han håller på liksom att titta så där och kisar och gungar lite och tar på mig det här och jag tänkte ska han aldrig gå av, tänkte jag. Hur lång tid ska det här vara liksom? Man försöker ändå så att ingenting konstigt händer. Så hej liksom så här. Och så börjar han prata så där och så plötsligt säger han han pratar både svenska och engelska då, lite blandat. Men han sa ungefär på engelska då, jag struntar i mitt liv. Och då tänkte jag, men vad ska jag göra nu? Och då tänkte jag att han sitter ju ändå här framför mig så att jag måste liksom ge honom någonting bra, någon god energi liksom. Och då säger jag till honom, att du struntar i ditt liv, det är inte bra. Liksom. Du måste göra något bra med ditt liv. Liksom förvalta ditt liv, det är viktigt. Och jag försökte säga det här med, jag var ju ändå bra sinnesstämning så jag sa det med god energi och försökte ge honom lite hjärta liksom. Ja. Men det intressanta var att han verkar inte gilla att jag sa så. Så att när han hörde det här, eller när han kände det här, då började han genast liksom leta där bredvid mig, på folk bredvid liksom, och titta. Kunde han få kontakt med någon annan så att han kunde ha sitt givande och tagande. Han letade väl efter ett annat slags givande och tagande. Men det var ingen som nappade. Tyvärr. Och så satt han igen och så började liksom, så här, kisa med ögonen och göra så här ungefär och prata igen. Han fokuserade på mig igen. Och Katsuki, han satt ju hela tiden bredvid. Och liksom, vi förklarade båda att det här är min man. Liksom. Så här, jag är gift. Men det här ändrade inte alls hans inställning. Det liksom då inget hinder alls. Och sen
han pratade ju inte så mycket. Men sen sa han nästa sak. Då sa han så här också. Jag behöver kärlek i mitt liv. Jag behöver hitta kärleken. Och då fortsätter jag på samma spår liksom, och försöker ge någonting till honom. Så då tittade jag honom rakt i ögonen och sa jag hoppas att du kan hitta något att älska i ditt liv. Att någon du kan känna kärlek för. Ja, då sa han, jag står inte ut. Och så reste han på sig och gick ut. Ja, det blev för mycket för honom. Och efteråt tänkte jag liksom, vad är det där? Vad hände nu? Tänkte jag. Men så när jag hade tänkt lite så det är ju faktiskt så att ondska det repelleras av det goda. Så jag kände det här är en jättebra självförsvarsteknik. Nu har jag kommit på någonting. Ja, nej, det var han stod verkligen inte och det var liksom, här var första gången jag hade råkat ut för någonting sånt här och testat det på det här viset. I alla fall. Så han steg av och några stationer efteråt steg vi av och gick av i Kista. Och just då öppnades himlen, alltså molnen skingrades och vi kunde se månen. Wow. Ja, jag kunde ta bilder. Och 5 minuter efteråt så var det månen omslutet månen igen. Så att, ja, det var den upplevelsen. Ja, tack så mycket.